Snyggt! Sundsvalls golfklubbs golfbana är öppen 2020, vad säger vi? Yeah. Applåder! Härligt! Titta vad vackert. Och bra kick också, igel kanske? Nej. Den där gör jag lätt birdie på. Oj vad snyggt! Välkommen Simon! Bra putter med. Snyggt par Danne. Årets andra par, Danne Nyman. Bra Rasmus, årets första birdie. Enkel drive, enkel chip, enkel putt. Grattis, hur känns det? Känns bra. Nu är vi igång, första året klart. Ja. Ja, fantastic. Vad säger man? Välkommen. Tackar. Välkommen. Tack. Välkommen. Tack, kul att se grabbar. Bra jobbat med banan. Kolla, vad fint att slå. Vinden tar den tyvärr för mycket. Duff som vi hade. Åh, bunker. Kommer du på bunker du är Emma? Klubbmästaren. Oh, Klåse. Emma. Ja, Emma. Nej. Emma, här. Din haj va? Ja oh, Emma, kom igen. Hej. Klubbmästaren, Rasmus Karlsson. Åh, oh, han gör det! Två under par, tre hål. Rasmus klubbmästaren Konradsson. Grattis! Och ingen kort på heller kanske. Barnchefen nöjd. Gina rullar bra. Ja, kung. Hej. Jobba, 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 jobba. Ja, bra Lina. Ja, Torråd klubbmästaren. Snyggt, klubbmästaren! Och klubbmästarinnan, vad säger man? Kung. Härligt. Ja, 200 par efter två år, tre år. Det är bra det. Ja då. Ja nu. Klubbmästarinnan Emma, för en fin putt. Han gör det! Tre birdies på fyra hål. Rasmus, klubbmästaren Konradsson. Grattis! Tack. Nyman också birdie. Var det igelputt till med? Ja, precis. Bra försök, kan stanna precis före. Mm. Det är Maglen. Klubbmästaren innan. Snyggt Emma, bra jobbat! Ja, du är nöjd för idag. Du ska åka till skolan nu. Bra jobbat och kul att du kom. Kör hårt då, hej! Ja, vackert. Ja. Vackert. Ja då. Snyggt. Ja, aningen så mycket höger va? Jag hörde ingenting. Ja, hoppas jag ser. Oh, Klås igel. Men du, börden har varit jobbig nu. Ja. Det fixar du. Åh, tredje birdien rad. Fyra under på fem hål. Snyggt jobbat grabben. Välkommen. Hej. Var är han? Mitt i. Ja, snyggt. Dagens femte birdie. Ja, det var otroligt nära.
Ja, fortfarande 400 till 6 hål. Fem birdies på 7 hål. Ja. Hur fan det känns det nu? Ja, det känns bra. Är banan bra eller? Ja, den är kanon. Den är det alltså? Den är grym. Så grinan är bra. Aldrig varit bättre tror jag. Kul att höra. Sen så blir det. Fem under par. Fem birdies. Det är sjukt spel alltså. Bara rulla på. Kör hårt nu resten av vägen och banan är som sagt för fint och tee står ju där de ska vara och det är bara att grina luddar bra liksom. Mm. Det är hur fint som helst och bra jämnrull och allt sånt där. Bra första start. Tack. Hej.